Där, ser du. Ja. Och då kom ju inne bak utav sig själv. Och sen började du tänka ens på inne bak. Så att lättare på inne här, men då når du aldrig man att du skulle göra bak. Det är inte det. Så, ser du. Kan du minska volten lite, försiktigt? Inte så mycket, utan... Och då börjar du gå över lite mer på vänster skänkel. Och vänster skänkel. Outside legs, inside range. Kom nu. Då ja. Där ja. Och så svänger du lite till. Där, det räcker bra. Bra. Och så flyttar du utåt igen. Har du ytterligare? Kan du sakta av, diskret? Ja, så ja. Bra, bra. Och så sitta upp lite. Se inte ut som jag lår en eka, utan sitta upp elegant. Då elegant. Så ja. Så att du bara känner takten från bakbenen på dina sittben. Och så gör du halv. Bra. Mycket. Just det. Sådär ja. Bra. Kommer du skript igen. Nu, vad tänkte du hitta? Så är det då. Bra. Så där noga ska du vara. Ja. Så att hästen liksom känner och förstår det exakt. Va? Det är bra. Kan du gå in och minska volten lite? Så tänker du ytterskänkel. Innertöjde. Och sitta över till vänster. Gå ner inre stivbygg. Så det är rätt. Så ska hästar göra. Det var väldigt skillnad.